grannar från henne. Jag tror att det är så att du kanske råkar komma åt henne lite grann. Och då ser hon det lite grann som en förevändning att bråka lite. Det behövs ju inte så mycket då. Du vet, det kryper säkert överallt i skinnet på henne. Bara fram med din vänstra höft bara. Bra, bara fram med din vänstra höft. Bara, vi köper den. Och så tillbaka upp här nu. Se vägen bara fram med vänster höft. Där är det, det är bra, det är helt okej. Det blev lite snöpt. Annars kan hon inte komma fram alls. Så du måste mjuka lite. Bara. Bara får vi ta bort sporrarna. Jag tror att det är så att du råkar komma åt henne ibland och då... Det blir lite som den där lilla raven där. Beröm, den var riktigt bra. Och det gör ingenting om du sneddar lite. Hellre det och du känner att ni orkar hålla upp det än att det blir för snett så att det är en rak linje först. Ni gör min dag, ni två. Och sen gör du med lite humor och